4208, västerntriangelns vinklar, så har vi, som ni ser här, det rättvinklig triangel, så har vi x är därmed, x är därmed 16, är därmed 90 grader, är lika med 180 grader. Det kan vara 16 grader där också, just det. Så har vi 2x är därmed 106 grader, är lika med 180 grader. Subtraj båda led med 106 grader. Så får jag 2x, den här är 0, är lika med 4, 7, 74 grader. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så får vi x är lika med 35, 37 grader. 74, ja. Så den här är 37 grader. Och den här är 37 plus 16, 53 grader. Och som sagt redan, det här är 90 grader.